lite diskussion om coronaspridning och hur man kan genomföra demonstrationer och så. Är det något du har tänkt på innan du kom hit? Jag tycker att corona spelar inte någon roll när folk dör av färgen. Alltså, corona är ett virus. Rasism är någonting som har funnits så jävla länge. Att jag förstår inte. Folk som stannar hemma på grund av corona, de är efterblivna enligt min mening. För att det här är jätteviktigt. Folk dör på grund av sin hudfärg och blir illa behandlade på grund av en hudfärg. Jag känner att en vit person kan dö av coronavirus. Skiter i alltså. På riktigt, det är inte relevant. Det är så simpelt. Det är verkligen det. Okay.